Y puedo pues que ya. Ya va, ven, Oli, Sam. Dime, Eddie. Ja, ven och lyssna. Ja, bara ven och lyssna. Är det du nu vän och lyssna? Ja, nu vän och lyssna. Ja, så är det du nu vän och lyssna. Vad är Sven mot? Vi är vänliga låst mot. De kan väl inte låst mot bygden. Jag kan väl inte få dem till att låst mot. Viseverden. Hun skal tale med viseverden. Hun kender de viseverden. Nej, jeg har ikke motortryk af. Vil det ikke nok hjælpe mig?